Tja, välkommen tillbaka till GTA Online. Idag sitter vi här vid vårt maffiakontor. Vi har någon, alltså den snubben, han bara jag inte för... Okej, okay. Hallå, hur går Fredan liksom? Han kör sin grej. Vi hänger i alla fall här, någon snubbe som är taggad på party. Alltså kolla den här snubben, ifall jag hade en fest och såhär pixie cups och allting, jag skulle ju möta den här snubben alltså. Han är ju huvud, alltså han, festen har inte börjat tills den snubben kommer alltså. Vi ska köra playlist i alla fall. Vi ska kolla vad vi har för någonting, playlisten är... Vänta, varför blir det sådär? Vi ska kolla vad vi har för någonting. Nice, nu är det inte utgå längre. My bookmark playlist, vi kollar, vad har vi? Epic PC Race är... Det var en som, jag såg Pigeon Dance innan, jag lade till den här om dagen. Jag tror den är rätt nice, den verkar soft, det är bara race den. Annars så har vi vår Epic PC Race, den verkar också soft. För den har lite såhär stunters versus snipers och riflers versus racers och sånt. Men den har också några race jag kört innan, typ såhär ramps to roofs. Grand Pro Circuit är inte rätt. Windmills och Death där vi körde Skyway Race. Så att den har typ två stycken vi har kört innan. Så vi kanske kör Pigeon Dance då. Hur många race är den? 3, 4, 5, 6, ja, men den blir bra. Vi kör Pigeon Dance. Hur många får man platsen här? Kan det stå det? Det står inte förrän efteråt va? Hoppas att det är mer än typ 3 i alla fall. Förhoppningsvis kan det bli så upp till 30. För jag tror att det är 20, 15 eller någonting personer kommer lämna i lobby. Kom igen, snälla. Mer än 8. Eller mer än 4. Kom igen, 1 till 30. Perfekt, då kör vi. Och från current session, my friendies och my crew members. Så kollar vi för någon som vill haka. Number of laps. Hur ser det här ut? Men det här kan två av. Vi kör ett varv, det är bra. Super, vi kör super. Morning clear. Trafik kanske vi skippar då. Another company decided to organize a race. This time is Cell Tower. I put a lot of money to a product that never earned back the money cost. Nej, men eller hur? Det är bara festen liksom som spelar roll. We got another track to race on. Det är mycket så här i livet alltså. Mycket vardag som bara, men det här kommer bli asbra. Det faller lite boss pengar. Custom vehicles kör vi, ketchup och slippis. Det blir bra alltså. Morning clear, super. Så vi kör superbilar. Hur ser racet ut? Vi börjar där, åker runt Cell Tower. Jag har ju några super custom. Aj då, men vi kör lite. Vi börjar köra på super så kan vi köra så kan vi köra sport nästa gång. Kanske om sportbil så kan vi köra lite muskelbilar, monsterbilar och allting sånt liksom. Det blir bra, vi varvar upp det. Se för någonting som ska haka. Sweelove kommer inte ha med en spellista. Han skrev till mig häromdagen att han skulle vara borta ett par veckor. Så nu kommer vi vinna spel. Alltså på riktigt, vet du hur duktig Sweelove är här. Jag lovar, alltid när Sweelove får spellista så vinner han alltså. Eller några gånger vi får vinna honom. Men det blir alltid så tight. Alltså alltid jag och Sweelove och typ såhär någon till som brukar ligga där i toppen. Men förra spellistan var ju... Den var ju tuffa alltså med stackars Baked Parasite som torskade på sista sträckan. Nej, det var tråkigt för dem. Det var tråkigt för dem. Jag ska tända mellan på det bak också. Nice. Okej, varför blir vi köra med då? Så vi kör med Reaper. Vi kör med Reapies. Reapies deepies. Satsar en 1000 app också. Vilka har vi? Vi har Willys Piazza. Den här snubben ser ut som heter Sean. Det här är ju Sean Carlos. Han har kommit hela vägen från någonstans. Och den här snubben har vi tagit för livet. Den här snubben ser... Han är såhär... Man, ja... Nej, han... Den här snubben är skön. Vi har Freddan. Han ser taggad ut. Och den här snubben, Secret Service. Det var en gullig Fredda Bass. Många sköna bilar. Och sen en snubbe som såg ut som en. Eller många sköna snubbar. Och sen en snubbe som såg ut som en knarts. Åh, fet FME. Alltså jag gillar den här kombon. Av ljus grå färg. Och sen A-stark kontrastfärg. Alltså det är så snyggt. Det är så snyggt. Det funkar jättebra med den neon mint färgen också. Nej, det är nice. Nu kör vi. Nu kör vi. Let's go. Okej, vi har vår Progress Reaper. Hoppas det är bra varv. Det är Una Lapas. Så vi har inte mycket utrymme för misstag alltså. Men vi kommer inte, jag har jäkla vafflag. Oj oj, oj jäkla. Hallå, det är kaos. Jag backar lite, det är ingen fara. Det är bara sånt man gör alltså. Det är sånt man gör, backar lite spontant. Varför inte, okej okay. Alltså mamma. Det här är ju knas. Oj, vi blev knuffade här där. Åh, det där gör ont. Oh, det här är kaos hörni. Det här är kaos. Oj oj oj, han puttar oss. Mannen, vad ska du någonstans? Dit jag ska. Han bara var ivrig på att knuffa sig här. Åh, oh, stackars kör in i väggen. Man bara ser honom ligga upp och ner och respawna. Ja, det känns som det bästa alternativet. Alltså man ligger där sitsen. Oj, körde in honom. Han klarar sig. Hjälpte honom bara. Vi ligger femma. Det här är ju knas alltså. Ja, det här är ju knas på hög nivå. Jag gillar att ha knas på hög nivå. Det är alltid kul med. Det där var totalt och helt och hållet mitt fel. Men vi, vi räddade det. Det var galet det där. Vi räddade det. Alltså... Okej, okay. Det är tight, det är mycket knuffar, det är mycket... Det där var faktiskt mitt fel, jag körde över det innan. Resten av gångerna har faktiskt inte varit typ mitt fel. Alltså... Oj. Ja men typ, alltså annars är det typ så ofta att någon bil i vägen, man blir knuffad av... missa Filip en checkpoint.
Nej, stackar! Hoppas han hinner snabbt tillbaka så han kan... Åh, det var en snygg mattsvart. För mig var fett snygg mattsvart. Vad hade han? Mattsvart och sen vitt nivå. Hallå Pontus, det där var fett coolt. Men det ligger lite... Pontus? Varför gjorde han... Pontus? Är han mer krut? En snubbe som blir kickad när det spelet. Men han låg alldeles för nära. Alltså ni såg... Vi så här kör här på vänster sida, han bara ligger och nosar oss. Och ni såg vad som händer man ligger för nära. Då blir man knuffad. Vi ska komma ihåg Pontus, mannen du har en cool bil men du ska bli knuffad. Vi kommer, vi ska ta det varmt sen så glömmer, okej? Okay? Vi ska ta payback på Pontus. Okej okay, nu gasar vi inte, vi släpper inte på bromsen, vänta, här. Kör förbi oss Pontus, kör förbi oss. Vi ska inte putta dig Pontus. Vi ska utnyttja honom i någon sekund till, vi behöver ha lite fart och sen så putta honom på varje bil. Nej vad tunt det känns, orka putta honom. Och så puttar han oss i. Den här snubben, han är på riktigt två gånger. Alltså Pontus en gång, mannen. Okej, okay, nej då åker ni stolpe. Han åker ni stolpe. Pontus är cool, han hade en cool bit men han var inte en skön snubbe. Han var inte en cool personlighet. Han gillar man inte jättemycket alltså. Vi får hålla uttryck för honom, vi faktar oss när vi ser honom. Han knuffas två gånger, en gång liksom. Visst, okej okay, jag kan putta tillbaka sen så glömmer jag. Men två, nej, Pontus mannen, nej. Okej, okay, vi har vuxit på stad i första plats alltså. Ja. Han gasar på snabbt. Vet var det var det va? Ja, Vux har vunnit nu. Ja, det är lite svårt att köra med racen alltså. Det är alltid kul, men det är klurigt när man har liksom lite väl mycket knuffar. Så. Hade varit noll kontakt så hade det gått snäppet bättre. Men kaos, ja, alltså kaos på hög nivå. Det var ett kul race dock, men Pontus, varför är det sådär för? Alltså varför, hur orkar man vara så oskön liksom? Det är såhär, racet orkar puttas, hålla på liksom. Det slutar inte, han puttar ut sig själv också liksom, han gjorde det. Det är bara helt onödigt. Jag undrar hur det gick för Filip dock, men stackars snubben som missade checkpointen. Det suger så hårt att missa checkpoint. Man bara tror man får, så det bara missar en millimeter eller typ såhär, gled förbi den lite snett eller vad som. Sånt suger verkligen. Får hoppas att han fick checkpoint. Ja, men han klarar sig, han kommer ju DNF inte någonting. Bra. Jag tror inte han har sånt DNF i racet va? Hinner David i mål? Jag tror David kommer in i mål. Då blir det inga dunfs, vilket var nice. Vi får se. Nej stackars David blev DNF-ad. Jobbigt. Jag laggade sönder skriv Isak sa. Det är jobbigt. Hoppas löser det. Just nu längtar bara efter att L22 ska säga L-Tobbe är fett skön. L-Tobbe mannen, du är fett skön. På riktigt, du är fett skön. Jag vet inte ens vem du är, men du är fett skön. Jag litar på att du är fett skön. På tal om folk som är fett sköna, Pontus är inte en av dem. Alltså Pontus, jag ska komma ihåg. Nej, jag kommer inte komma ihåg. Vux, han vann. Han körde på bra alltså. Tappade en tusen i betting. Alltså hans bil är snygg, hans T20 är riktigt snygg. Det är en nice bil. Många som tappade betwins. 10 001 tappade stackars XXR. GG. Ja, det var kul race. Hur kör? Har du fett bra? GTA? Nej.